Hej! Nu står vi vid gården Örnberg och vi är här därför att vi håller på att göra en förstudie inför ett militärhistoriskt projekt. Vi besöker och undersöker en del platser med anknytning till andra världskriget i samarbete med Lars Gyllenhaal här, Luleå Tekniska Universitet, Silvermuseet, Aite och Försvarsmuseet. Så då kan Lars berätta lite mer om varför vi är just här. Ja, det är första gången som någon undersöker Örnberget och det är verkligen på tiden för att det håller på att rasa som vi ser. Och en hel del av det som kan vara intressant är nu täckt av taket. Så det krävs nog en rejälare undersökning här, eller vad säger du Lars? Finns det någonting kvar som ligger under det inrasade taket? Och varför det här är intressant? Ja, vi har faktiskt hittat en sak som kan ha att göra med agentverksamheten och det var ett batteri av den typ som signalisterna använde för att skicka meddelanden till London. Det återstår att se om det här är ett engelskt eller amerikanskt batteri. Det har vi ännu inte kunnat ta reda på för vi är ute i fält. Men vi får se. Hur som helst har vi hittat en massa tidningar från andra världskriget där det pratas om Stalingrad och till och med på ett ställe, jag tyckte det var väldigt kul. En invasion anses inte vara möjlig för att Frankrike har fått så många bunkrar. Där fick de ju lite fel kan man säga. Det var i alla fall en telegrafist här från norska motståndsrörelsen. Om man bodde i det här huset eller det lite mindre här intill, det återstår att se. Det är också kanske någonting som en vidare undersökning kan visa. Och de länkade ihop med det här sabotagenätverket som vi känner som CEPALS som satte igång 44. Så det började som norska motståndsrörelsens underrättelseorganisation XU och sen övergick det till att bli ett samarbete med CEPALS. Och det var både amerikanskt och engelskt och norskt, ja, allierat så att säga. Och man tog emot mycket flyktingar här. Det var så det började. Och sen övergick man då till underrättelseuppdrag med att skicka rapporter. Och slutligen då vid krigets slut 44-45 då var det här sabotageuppdragen inne på norsk sida då. Men hela tiden så var det flyktingar som kom hit, ibland kurirer, agenter och på slutet sabotörer.